verkar som att det fungerar bättre om jag inte stänger av on och off emellan varje gång. Jag har stängt av auto standby så får vi se. Går det så går det. Kaffe och famous på detta samma. Det är whisky på detta. Ja, jag bara får fart på det. Blinkar.